Jag vet inte om du får det, men jag får så himla mycket mejl om min penis. Om att den är för liten. Rotera! Skagerrak, väst 5. Om en stund, då träffar vi förbundskaptenen i fotboll. En plastank och en belgare som kom in på en bar. 1841 uppfanns den moderna skruven. Innan dess var alla skruvar handgjorda.